Hej och välkomna! Jag heter Anna af Sillén och är ordförande för Moderata Företagarrådet. Och ni är alla varmt välkomna till det här 4 oktober-webbinariet som arrangeras av Moderata Företagarrådet i Stockholm. Idag uppmärksammar vi fri företagsamhet, just idag, den 4 oktober, för att vi minns demonstrationerna mot löntagarfonderna. Och vi är många, många som är tacksamma för alla de som satte klackarna i backen och stoppade det försöket från vänstern att begränsa det fria näringslivet i vårt land. Moderaterna vet att det är företagarna som driver Sverige och finansierar vår gemensamma välfärd. Vi kommer alltid vara en röst för fri företagsamhet. Nu har vi ett fantastiskt program framför oss den här timmen med många spännande talare som ska ge olika perspektiv på hur vi stärker företagsamheten i Sverige ytterligare. Och vi ska börja direkt med vår första gäst som är Anders Holst, forskningschef på Centrum för näringslivshistoria. Välkommen Anders! Och du ska berätta lite om näringsfrihetens utveckling. Det stämmer bra det. Tusen Varsågod! tack, Anna. Ja, som Anna säger, mitt namn är Anders Holst. Jag arbetar som forskningschef på Centrum för näringslivshistoria. Vi är en opolitisk och icke-vinstdrivande organisation som syftar till att bevara och berätta näringslivets historia. Det är därför det är så roligt att få vara med här idag. Verkligen. Jag är här för att tala idag om näringsfrihetens utveckling. Vi har 4,5 minuter på oss. Så det blir korta versionen, okej? Och det är verkligen så att man kan tala om ett tydligt före och efter när det gäller den svenska näringsfriheten. Själva vattendelaren där, jo, det är det regeringsbeslut som fattades den 18 juni 1864. Det blir då för 157 år sedan i år. För det fanns faktiskt en tid i vårt samhälle då det inte, alltså den själva tanken på att själv välja sitt yrke var en verklighetsfrämmande dröm. Då handel och industri endast var tillåtet inom städernas hank och stör eller på bruken. Då skråsystem och privilegier med medeltida rötter fortfarande styrde vem som hade rätt att starta företag och vem som hade rätt att bedriva hantverk. Den där tiden fanns och det var en realitet. Den allra viktigaste personen när det gällde att bryta ner detta regelverk, det var den dåtida finansministern Johan August Gripenstedt. Han hade nästan på egen hand genomdrivit att Sverige skulle ingå i det stora europeiska frihandelsavtalet som då så att säga spred sig i Europa. I och med det så gick Sverige också in på en gång i en marknad med tullfri marknad som skrek och ropade efter svenska varor. En fantastisk förändring. Han var också med om att avskaffa det yttre och det inre passtvånget. Alltså innan dess så var det så att man behövde pass, inte bara för att passera nationella gränser utan också för att passera gränser inom landet, kan ni tänka er. En stor förändring. Men då infördes alltså passfrihet så att det var fri invandring. En mycket radikal reform. Inte nog med detta, han moderniserade det svenska bankväsendet, kreditmarknaden. Inom riddarhuset som han var en ledamot av så ansågs han nästan som en förrädare eftersom han strävade efter att avskaffa ståndsriksdagen. Oerhört radikalt. Så det här är en avregleringens hjälte på många olika plan verkligen. Men som Per-T. Olsson har skrivit, tycker jag mycket insiktsfullt, så är bilden långt ifrån entydig. Därför att Gripenstedt, han verkade också samtidigt för en stark och agerande stat när han tyckte att det behövdes. En stat som till exempel gick in och räddade krisande banker för första gången i vårt svenska samhälle. Eller finansierade de svenska stambanorna genom
statslån som uppfattades inom vissa kretsar som förfärande höga, men det var ju en investering som visade sig falla väl ut i det långa loppet. Näringsfrihetsförordningen 1864 var ett steg bland andra mot ett modernt fungerande näringsliv och en fri och modern marknad. Det var ett av flera steg, men det var ett mycket viktigt steg. Det innebar frihandel, fritt inrikesföretagande för både män och kvinnor. Åtminstone i princip. Lanthandlar, butiker, mekaniska verkstäder uppstod. En del av dessa ledde ju då till de snilleföretag som industrier som kommer att dominera det kommande seklet. Och för kvinnor och för invandrare så blev det nu möjligt att etablera sig i egen kraft i det svenska samhället. Visst kvarstod det problem. Vissa var väldigt betydande sådana. Till exempel gifta kvinnor var inte myndiga utan var beroende av sin make eller sin förmyndare för att hantera sina egna finansiella resurser. Till exempel arbetsrätt och arbetsskydd var okända begrepp. Så det är inte allt i denna liberala reformvåg som vi kanske skulle vilja se igen idag. Men det som är så intressant är att här lägger vi en grund till det svenska finansiella undret. Det som innebar att Sverige jämte Japan under det där seklet mellan ungefär 1870 och 1970 var de länder i hela världen som hade den allra starkaste BNP-tillväxten överhuvudtaget. Det är alltså någonting alldeles speciellt. Och av Gripenstedt och hans gelika så kan vi lära oss att det krävs framsynt politik för att skapa företagande och för att i förlängningen skapa välstånd. Tack så mycket. Tusen tack, Anders. Det måste ha varit en av Sveriges mest effektiva historielektioner, tänker jag. Och det är så att man måste förstå sin historia för att också förstå sin nutid. Och nu har vi fått en fin hjälp av dig att göra det idag kopplat till företagsamheten. Och jag tänkte bara fråga dig, vad var det som gjorde att det började startas företag i så stor utsträckning? Ja, alltså man kan ju säga att när näringsfrihetsreformen kommer så öppnar den ju som en kran. Alltså det finns ett starkt uppdämt behov och det var en väldig timing alltså. Vi är mitt uppe i den industriella revolutionen. Det finns ett uppdämt behov som plötsligt får förlösning och det blir en enorm utveckling. Alltså smått och stort poppar upp och det är ju som sagt en lång rad av reformer som liksom kuggar i varandra och vi får plötsligt möjlighet att hitta finansieringsformer för patentlagstiftning som går att förlita sig på till exempel. Så det är del av ett stort sammanhang och ett system som är också internationellt och mycket intressant. Så när människor får möjligheten att vara företagare så tar de den gärna med andra ord? Det skulle jag säga att historien visar. Anders Holt, tusen tack för att du var med här idag. Tack själv, var väldigt trevligt. Tack så mycket. Och från historien då till nutiden kan vi väl säga. Det är ofta den lokala tjänstemannen i kommunen eller politiken som är en företagares första möte med myndighetssverige. Så i kommunerna kan man såklart göra mycket, mycket för att stärka företagandet. Och vi ska träffa två lokala politiker nu. Det är Stockholms finansborgarråd, Anna König Hjälmyr. Välkommen in. Och det är kommunstyrelsens ordförande i Norrtälje, Bino Drummond. Välkommen du också. Tack så mycket. Och nu ska ni få några minuter var och berätta lite om hur ni tycker att politiker ska jobba för att stärka företagsklimatet. Så varsågoda. Tack så mycket. Vi får fylla i varandra, tror jag. Vi får göra det. Ja. Men jag tror att vi talar för oss båda när jag betonar vikten av just positiva attityder till våra företagare. Och ha inställningen att möjliggöra för företag att kunna växa. Den här debatten som man kan läsa om i media ibland, om höga bonusar och de globala framgångsrika bolagen. Alltså de flesta småföretagare i Sverige känner ju inte igen sig i den bilden. För att det är många sömnlösa nätter och hårt arbete som ligger bakom företagande i Sverige. Hur ska man få ihop bemanningen och hur ska man kunna klara de nästa utbetalningarna och så vidare. Det är få småföretagare som tar ut 5 veckors semester eller som har möjlighet till vab och annat. Och de förutsättningarna är viktigt att vi är medvetna om. Och då handlar det om att vi från kommunens sida måste jobba med kommunen som en service. Det vill säga att vi finns där, det ska vara enkelt att kunna nå in i våra organisationer, man ska kunna få en personlig kontakt
Och det är svårt. Jag representerar en väldigt stor kommun. Och där kan man se att det hör jag ofta att ja, men Stockholm det är så stort. Men mitt budskap varje gång jag träffar våra medarbetare och förvaltningschefer och annat där, att ja, men vi måste tänka som en liten kommun. Så att man ska få den här personliga kontakten och en relation. Och oavsett om det handlar om snabbare handläggningsprocesser eller att kunna navigera i byråkratin, så är det viktigt att vi som kommun finns där. Och att vi också jobbar med förutsättningar att vi ska få en ökad trygghet för våra företagare. För det kan vi se är ett skäl till varför ofta företagsklimatet sjunker. Och här måste vi också säkerställa att det finns ordningsvakter och det finns kameror. Vi samarbetar med polisen just där det har varit mycket, ja, det har varit mycket rån eller annan brottslighet. Och välfärdsbrottsligheten smyger sig också in och drabbar företagandet. Så att på olika sätt så är det viktigt att hela tiden påminna och hylla småföretagarna som står för jobbtillväxten. Så att 4 oktober är en otroligt viktig dag. Det är idag som vi hedrar och hyllar alla de företagsamma människor som är med och bygger vårt samhälle starkt och våra kommuner. Tack. Man måste nästan säga tack till det. För att, och framförallt annars ska jag säga att vi delar väldigt mycket av de likheterna. Jag representerar Norrtälje kommun som ju i jämförelse med Stockholm är förhållandevis litet men ändå stort i landet. Det är ungefär 60 000 invånare. Vi har precis de här utmaningarna. Vi måste tänka service hela tiden. Vi måste förstå vilka som bygger välståndet i samhället. Och därför tänkte jag egentligen bara skicka med 4 stycken tips på vad vi har gjort för någonting här under det senaste året och sen jag tillträdde som kommunstyrelseordförande för att förbättra näringslivsklimatet. Man ska också säga att vi gjorde en ganska bra resa. Från att min företrädare sänkte näringslivsklimatet i Norrtälje kommun så är vi nästan tillbaka på utgångsläget. Så att vi klättrar ändå 40 placeringar i årets ranking. Så jag hoppas och tror att det är därför börjar bjudit in oss. Men till att börja med, ja, någonting som vi brukar vara lite fega ibland, det är ju att anställa personal för att jobba med företagande. Vi ska inte tro att vi kan ersätta människor som driver företag. Däremot så har vi gått från en halvtidstjänst till 5 personer idag som faktiskt arbetar med att guida våra företag rätt. Det betyder att man alltid kan få tag i någon, oavsett om det är helg eller det är en röd dag. Så man får alltid tag i någon i Norrtälje kommun. Otacksamt jobb, men otroligt viktigt. Den andra saken vi gjorde, när jag tillträdde så märkte vi att man tänker inte service, man tänker inte företagande på något sätt. Nej, och därför satte vi upp alla förvaltningar som jobbar med, oavsett om det är exploatering eller lov för utskänkningstillstånd. En gång i veckan så har jag tvingat ihop alla dem och så får de lösa sina problem. Och en gång i månaden så får jag en rapport på vilka problem som finns kvar och vilka som inte finns kvar. På så sätt så har vi alltid koll på var finns det problem någonstans. Den tredje delen som jag tycker är fantastisk som politiker, det finns ju lite olika ankdammar på Facebook, på Twitter och sådär, där det mest är andra politiker. Jag förstår inte vad du menar. Nej, precis. Alltså, vi måste ju som politiker finnas där företagare finns. Därför är det bästa som finns, det är att göra studiebesök eller faktiskt ringa till, slå upp några av våra större företag eller våra mindre företag i telefonkatalogen. Ringa och höra hur det faktiskt går. Men också även där finnas tillgänglig hela tiden. Svara på det som människor kanske tycker är dumma frågor. För det finns inga dumma frågor. Vi som kommun ska ju inte lägga någon värdering i det. Utan vi ska bara svara på frågor. Hjälpa företag och göra rätt saker och driva företag. Och sist men inte minst, vara ganska snabba. Lättfotade ibland kanske. Våga fatta lite tuffa beslut. Vi stängde ner kommunen den 16 mars förra året. Eller förra året kanske va? Ja, coronaåret. Mm. Veckan efter hade vi vårt första coronapaket på plats där vi slopade avgifter. Och vi såg till så företagarna faktiskt kunde komma ut på gatan och sälja sina prylar. Det behöver inte ta månaders byråkrati. Utan vi fick tänja lite grann på delegationsordningar och liknande. Men fatta snabba beslut. Och sen har vi följt efter med 4 stycken ganska bra coronapaket för att underlätta företagandet. Och det tänker jag också, det är någonting som både du och jag håller i nu. Vi hade också stora stimulanspaket och regelförenklingar. Och det slutar inte, utan nu ska vi rivstarta och växla upp igen. Och då kommer de här regelförenklingarna och de här lättnaderna att finnas kvar. Men vi är ju taggade på att hitta ännu fler regler och byråkrati att minska och skära. Det behöver inte alltid vara så himla svårt. Nej. Om man tänker lite mindre som politiker, lite mer som privatpersoner och företagare, ja, men då kommer man ganska långt. Just det, som vår kära kollega i Boden en gång sa, kom inte till mig med problem, kom med lösningar. Det tyckte jag var en bra attityd. Ja. Ja, men fantastiskt bra. Jag tänker så här, och säkert alla ni som tittar, att varje svensk kommun som har politiska ledare med den här inställningen vet att man gör vad man kan för att få ett så starkt företagsklimat som möjligt. Och helt uppenbart när man lyssnar på er två så inser man att på den kommunala nivån kan man göra väldigt mycket. Men vad skulle ni vilja skicka med då till den nationella nivån? Vilka förutsättningar behöver ni politiskt för att kunna vara så bra som möjligt lokalt?
Det finns en hel del. Jag vet att vi är lite kort om tid. Nu ska jag börja bara med att göra förenklingar i PBL. Det är alldeles för knepigt att ta för lång tid att bygga idag. Skippa plankravet överallt. Se till att vi kan bygga. Det är det vi behöver. Okay? Vi kan ha ordning och reda, men det går att göra på annat sätt än med byråkratiska regler som vi har idag. Den andra delen, vi har en kommun med mycket landsbygd. Det är hopplöst att försöka bygga ett hus utan att ansluta till kommunalt VA. Vi behöver miljardinvesteringar för att överhuvudtaget kunna bygga några hus på landsbygden. Slopa det, ha småskaliga lösningar, då kommer vi få se en explosion av villor i Stockholmsområdet. Och sist, se till så vi faktiskt får anlita ordningsvakter. När polisen inte har tillräckligt med personal och tillräckligt med resurser för att finnas överallt. Varför tackar nuvarande regering nej när vi faktiskt erbjuder oss att hjälpa till att öka säkerheten? Mycket bra. Anna, vad säger du? Jag tycker att det är viktigt att fortsätta sen när Moderaterna får sitta i regeringen igen. Att fortsätta det arbete med regelförenklingar som man hade under alliansåret. De hade tydliga målsättningar och procentsatser att minska regelbördan med. Det arbetet måste vi också fortsätta med. Sen är vi en region där vi behöver mycket el framöver. Så att jag skulle vilja att utbyggnaden av framförallt stamnät men också regionala nät blir ett riksintresse på det sättet att det behandlas som samhällskritisk infrastruktur. Det gör det inte idag, vilket gör att vem som helst kan överklaga det precis som vilken bostad som helst. Och här måste vi säkerställa att vår region framöver får tillräckligt mycket med kapacitet. Fantastiskt. Tydliga och bra medskick om tillåta småskalighet, förenkla infrastrukturen som är så viktig, trygghetsfrågan. Anna König-Hjälmyr, Bino Drummond, tusen tack för att ni var med. Lycka till med ett fortsatt arbete. Stort tack. Tack. Och då är det så här att ett starkt näringsliv förutsätter att det finns företag. Alltså att människor med idéer vågar förverkliga dem och väljer att förverkliga dem. Och vad som krävs för att vi ska öka vårt nyföretagande i Sverige, det vet naturligtvis Harry Goldman som är vd på Nyföretagarcentrum. Varmt välkommen hit Harry. Tack. Nu ska Tack. Vi få lyssna på dina tankar kring det här. Mycket gärna. Varsågod. Nyföretagandet är en nyckel för Sveriges framtid. Vi har under många år levt på våra stora industriföretag som har funnits i decennier eller längre än så. Framtiden handlar om också att de nya ska finnas. Precis som man behöver knattefotboll för att stjärnor ska växa behöver man också ett nyföretagande och en riktig strategi för att se till att nya företag tillkommer. Sverige är inte bäst i det här. Vi skulle vilja vara bäst. Och tittar vi på hur Sverige ser ut i förhållande till vår omvärld så kan vi konstatera att Sverige ligger fortfarande på ganska så medioker plats. Vi är lagom land även i det här sammanhanget och vi borde vara på topp. När vi tittar på statistiken så kan vi i och för sig glädja oss att det här året har nyföretagandet ökat med just nu i september med 18%. Och vem trodde det under pandemin? Vi själva hade ju inte förutspått detta. Men folk startar av nödvändighet. Och det är ju det som håller på att ske. Sverige håller på att växla från att man har startat på grund av möjlighet till nödvändighet. Och de som startar, det är de som är mest benägna att starta. För det finns inte andra alternativ. Och så har det inte sett ut förut. Tittar vi på nyföretagandet, hur det har blivit nu, så är det faktiskt som så att de som kommer till Nyföretagarcentrum, 40% just nu, närmare 40% i alla fall, är utlandsfödda. Och då ska vi veta att det är runt 20% av vår befolkning som är utlandsfödd. Man gör det för att man vill ha bättre villkor, ett bättre liv. Och då är frågan, går det bra eller går det dåligt för dem? Ja, vi vet ju det från Nyföretagarcentrum. Kommer man till oss på Nyföretagarcentrum så går det bra. Vi vet av vår erfarenhet och den statistik vi har att nyanlända som kom 2019 och 2020 på rådgivning och startade företag 2019 och 20. Det gick till och med bättre för dem än de utlandsfödda och i klass med inrikesfödda. Det vill säga i det läget så har vi då
en konkursfrekvens som vi har på Nyföretagarcentrum generellt runt 1%. Och vi har någonstans ett bortfall på 7% av de företag som startar. Där är vi faktiskt världsbäst vad gäller överlevnad och vad gäller låga antalet konkurser i Sverige generellt. Men här kan vi visa att vi är ännu bättre. Och det här är nödvändigt. För tittar vi på arbetslöshetssiffrorna så är det den här gruppen som har en svår situation. Vi har arbetslöshet i den här gruppen nu som närmar sig 28-30%. Inrikesfödda kring 5%. Så vill vi ha skatteintäkter, och det blir skatteintäkter av det här. Vill vi ha integration, ja då är nyföretagande en nyckel för vår framtid. Så ser det ut i omvärlden. Så har det sett ut i USA, Australien och Kanada. Och så borde det också se ut i Sverige. Så ett nyföretagande är en nyckel för Sveriges framtid. Tusen tack för det, Harry. Och det är ju så här. Det är inte bara fri företagsamhet vi firar idag. Det är faktiskt också Harrys födelsedag. Så vi får önska honom ett stort grattis på födelsedagen. Hörrni. Att företagare i Sverige möter utmaningar, det vet vi. Nu ska vi få lyssna på 3 företagare från olika branscher som ska ge sin syn på det här. Och också på vad politiken behöver göra såklart för att stärka förutsättningarna för deras verksamheter. Så vi välkomnar in våra företagargäster idag. Välkomna! Ni får rada upp er lite tjusigt här. Karin Stockman, vd på Byggmästarna i Skåne och ordförande i Byggföretagen. Ja. Peter Simonsson, vd på Stjärnumakarna. Ja. Och Mikael Östlund, vd på Kung Karls Hotell. Marcus Östlund, HKC Hotels. Jag blev nyligen inskickad, så det är helt okej att säga fel. Ursäkta. Hoppas att det är okej att jag har fusklat med om. Det verkar som att jag behöver en tydligare, så vi kan vara helt överens om det. Ni är alla 3 varmt välkomna hit. Och ni ska få lite tid var att berätta lite om förutsättningarna för era branscher. Och sen såklart göra ett medskick till politiken. Ja. Varsågod och börja. Tack så mycket. Karin heter alltså jag, och till vardags driver jag då Byggmästaren i Skåne, så jag är en byggentreprenör. Och det finns väldigt många frågor som hänger i luften som jag tycker är väldigt viktiga i att driva företag. Här och nu har ju jag en akut cementbrist. Även om det kanske går att lösa fram till sommaren, det vet vi ju inte fullt ut än. Men så är det ändå så att vi står kvar med den frågan framåt. Och med det sagt så skulle jag vilja leda in det på miljötillstånd. Vi står inför en stor klimatomställning. Jag vill vara en del av den klimatomställningen, och det är väldigt många andra företag som vill det också. Men det är så svårt att driva den här tillståndsprocessen. Det tar alldeles för lång tid i Sverige att göra detta. Och jag tror att det finns företag som väljer då att gå en annan väg. Så det här är en jätteviktig fråga för oss i samhället, men som också är viktigt för oss som driver företag. För det är verkligen någonting som jag brinner för, att få till den här klimatomställningen. En annan fråga som jag jobbar med väldigt, väldigt aktivt, det är att jag dag ut och dag in lämnar anbud. Jag lämnar anbud till offentlig förvaltning och jag lämnar anbud till näringslivet. Och när det då kommer till offentlig upphandling så är det ju egentligen till kommunen jag riktar mig nu. Och att bli mer medvetna om vad är det för upphandlingar man gör och hur gör man dem välkomnande för de små företagen. Det är viktigt, tycker jag, att ställa krav på det man ska handla upp. Absolut. Men jag tycker också det är viktigt att tröskeln är sådan att små och medelstora företag också kan vara delaktiga i att lämna anbud. Det vill säga att kvalificeringskraven inte drar iväg för mycket, utan att de är relevanta för upphandlingarna. Det här är någonting jag möts av många andra också. En annan fråga som jag tycker har eskalerat, det är kopplat till trygghet. Det är kopplat till kriminalitet. Det är kopplat till psykisk ohälsa. Allt det här tycker jag hänger ihop, och det drabbar mig på väldigt många olika sätt i mitt företag. I form av stölder, i form av hot, i form av annat som kan ske som är kopplat till brottslighet. Och det kostar mig väldigt mycket pengar. Och det är också energikrävande och känns olustigt. Så det här är en fråga vi måste hjälpas åt att ta i på många olika plan, tror jag. Och driva hårdare framåt. Någonting annat jag också har funderat på och som är viktigt, det är just när vi ska investera och ta beslut.
så måste vi förhålla oss till vad samhället önskar av oss. Och det kostar pengar att göra investeringar. Men när man då ändrar riktning i regler eller i budgetar eller alltså olika förutsättningar för oss, då känns det ju lite grann som att man slänger pengar i sjön och de är borta. För de är ju ändliga. Då måste jag ju spara ihop mer pengar för att göra nästa investering som är åt det hållet man nu riktar sig. Så att förutsägbarhet och långsiktighet, det är verkligen någonting jag vill lyfta för politiken att tänka på. Oavsett vilket parti man tillhör eller vad det nu är, så måste vi skapa förutsättningar för oss att jobba på långsiktigt. För annars orkar man ju inte, och som sagt, man har inte heller ändliga resurser med pengar. Någonting annat jag funderar på, det är kraven som jag får på mig och som myndigheterna har på sig. Till exempel så har jag nu lämnat in årsredovisningar det här året digitalt. Och det var ju för att vi befann oss i en pandemi. Det var inte så lätt att få signaturer från personer som inte bodde i min närhet i alla fall. Och då sa vi det, okej, vi kör digitalt. Och så ska vi lämna in den här till den här myndigheten, då, Bolagsverket i det här fallet. Då krävs det en särskild programvara, och den, vad jag förstod, kostar den nästan 20 000. Så det slutade ju med att jag får skicka in en pappersårsredovisning i alla fall. Trots att jag hade liksom drömt om den här förenklade möjligheten. Så här måste man också fundera över, ska det vara så eller ska man kunna ha en öppen lösning så att man kan ha vilket system som helst för att lämna in det, givetvis med en viss säkerhet. Sen är det också så att jag vill ju ha en koppling att responsen från en myndighet kan idag ta hur lång tid som helst. Man kan säga att vi har tyvärr brist på resurser, vi har ingen handläggare än. Vi kanske får en handläggare om 8 månader, till exempel Lantmäteriet. Ja. Och sen så ska jag på 2 veckor ge ett svar tillbaka när de ställer en fråga till mig. Men de får hålla på i över ett år. Så här kan jag fundera över, var är balansen mellan vad som förväntas av mig som företagare och balansen på vad som förväntas av en myndighet som jag möts av? Det tycker jag är ganska viktiga frågor. Och nu känns det som att jag ska runda av. Ja, i onsdags upplevde besöksnäringen och hotellbranschen en glädjestad. Då äntligen hävdes coronarestriktionerna. Och vi kan börja blicka framåt mot att på sikt kunna återgå till någon form av normalitet. För i 18 månader har vi levt med restriktioner, rekommendationer och förbud som med några få undantag gjort det i princip omöjligt att driva lönsamma hotellföretag. Jag och mina syskon driver HKC Hotels. Det är ett familjeföretag med 6 hotell, bland annat Hotell Kung Karl här vid Stureplan i Stockholm. Vi är tredje generationens hotellföretagare. Vår bolagets historia sträcker sig till 1940-talet. Och vi har aldrig någonsin varit med om något liknande som vad vi har varit med om under de här 18 månaderna. Bara Hotell Kung Karl tappade 95% av sina intäkter vissa månader. Och då ska man komma ihåg att ett hotellföretags merparten av våra kostnader är fasta som vi inte kan parera när intäkterna viker. Det hotellföretag som har överlevt den här krisen är idag rejält skadeskjutna. Vi har tagit emot massor med statliga stöd, det är korrekt, men det har inte räckt. Nästan alla är rejält skuldsatta idag. Vi har skatteskulder, vi fick ju låna tillbaka skatter som vi har betalat in. De av oss som har haft möjlighet har tagit bank- och Almi-lån. Och väldigt många av oss sitter idag nu med väldigt stora hyresskulder till våra hyresvärdar. För det har varit ett vanligt finansieringssätt under den här tiden att få anstånd med hyran. Och även om vi är tacksamma för de statliga stöden så måste jag säga att det företagarförakt som de styrande har visat när man givit dessa stöd har varit häpnadsväckande. Vi företagare har betraktats som ohederliga bidragsfuskare och man har konstruerat varje stöd för att inför allmänheten framstå som väldigt generösa. Men för oss som sökte så ska de vara så svårbegripliga som möjligt.
Man har kommit med systematiskt vilseledande information och för i princip varje stödperiod så har man ändrat villkoren och beräkningsmodellen. Allt för att göra det så krångligt för oss som söker. De stora vinnarna på de här bidragen, det har varit våra revisorer. De har fått så mycket uppdrag så de har knappt hunnit med. Till den mer generella bilden så politiker har en lång tradition av att lägga sig i hotellbranschen. Det är till exempel vanligt att lokalpolitiker utövar påtryckningar och betalar för att nya hotell ska byggas i deras stad. Nästa år öppnar Lisebergs hotell med över 1000 bäddar. Hotellet ägs av Göteborgs stad och det var politiker som tog beslutet att öppna det här hotellet. Jag driver ett hotell i Göteborg och jag kan lova att vi privata hotellföretagare, vi hoppar inte högt över att behöva konkurrera med ytterligare 1000 skattefinansierade hotellbäddar varje dag. Konkurrensen är tillräckligt tuff som den är med dagens kapacitet. Min bransch plågas också av ett absurt regelkrångel. Nästa vecka öppnar vi en ny cocktailbar på Hotell Kung Karl. Men det var länge osäker om vi skulle få öppna den här baren. Det var nämligen så att avståndet mellan baren och köket bedömdes lite för långt. Och så är det så att ansök om serveringstillstånd, den byråkratin, den är ett skämt. Om ni någon gång beställer en drink i våran bar så får ni inte gå i närheten av receptionsdisken. För regelverket säger att alkohol inte får vistas nära där hotellgäster checkar in och ut. Vi har en jazzklubb på Hotell Kung Karl. Och i helgen begicks allvarliga brott där. Det var nämligen så att några gäster bestämde sig för att dansa. Och det är inte tillåtet för vi har inte danstillstånd på hotellet. Och det här absurda regelverket, det är politiker som har bestämt att det ska vara så. Återigen, hotellbranschen är ordentligt skadeskjuten. Och jag uppmanar nu er för att för en gång för alla stå upp för branschen. Nu behövs stimulanser och åtgärder för att vi ska komma på fötter igen. Det låter ungefär som mina ord, känner jag. Hej, Peter Simonsson är vd för Stjärnmakarna, som då är en frivillig fackhandelskedja. Så att man kan väl säga att jag företräder egentligen 40 stycken småföretagare där jag står här och just nu. Och jag skulle bara vilja visa lite grann hur det har sett ut inom handeln för vår del. Vi har ju då tappat ungefär upp till 70% underbitvis i samband med att man stängde av möjligheten till att komma in till oss i butikerna eller begränsade antalet hos oss i våra butiker eftersom många butiker är ju små. Och utifrån det perspektivet så kommer man ju då med fantastiska erbjudanden till oss. Korttidspermittering som ju låter så otroligt bra när man står på scenen och talar om det för svensken. Men det är ingenting för oss företagare. Korttidspermitteringen är jättebra för den som är anställd hos oss men den hjälper inte oss som företagare någonstans. I nästa läge så lägger man till att man tar bort karensdagen. Också fantastiskt, jättebra. Men hur fungerar det för oss företagare när vi måste ju ha personal på plats? Vi får helt plötsligt dubbla kostnader alla de andra dagarna. Helt otroligt. Sen tar man den tredje delen och så går man in och pratar om hyresrabatter. Och jag kan inte för mitt liv förstå hur man ger sig på en bransch för att hjälpa en annan bransch. Och det regelverket som har uppstått runt omkring det här är helt otroligt krångligt. Och vi har vissa fastighetsägare hos oss som är fantastiska och har hjälpt oss jättemycket. Och vissa som inte bryr oss överhuvudtaget. Och det är tyvärr de största som dock nyttjar alla bidragen själva i det här läget. Hela debatten anser jag har gått ut på att hjälpa de stora företagen. Och då måste man vara medveten om att 99% av Sveriges företagare här och nu är småföretagare. Klassas som SME-företagare. Och det är vi som har råkat riktigt illa ut. Vi har inte fått hjälpen. Inte till närmelsevis på det stödet, sättet som de stora företagen har fått. Det är som så att jag tror att det är ungefär 50% av alla arbetstillfällen i Sverige som kommer via SME-företagare. Så ta med det och titta på det. Det är väldigt lätt att titta på de stora företagen, de stora bankerna. Självklart jätteviktiga företag för Sverige. Men småföretagarna sysselsätter väldigt mycket människor. Jag skulle väl också vilja säga då att
Jag vill att ni tar en given linje. Att ni bestämmer er för att stötta företagare och företagande och stå för det. Gör det bra att vara företagare. Jag såg här utanför rummet att jag såg en del dokument som stämmer väldigt väl överens med mina tankar här. Men jag känner att ni måste få svensken att tycka att det är okej att folk driver företag, hotell, restaurang och så vidare. Så att det är väl mitt medskick. Ge oss ekonomiska förutsättningar så att vi kan ge er arbetskraft. Och då kommer det ge väldigt mycket till kassan istället för att höja skatterna hos oss. Det var väl mina ord. Men tusen tack för allas ord. Ni har varit väldigt tydliga. Jag ska be er flytta in lite här. Sen den linslus jag är. Varmt tack. Ni har varit väldigt tydliga. Både med kritik och med förslag på åtgärder. Och det är många politiker som tittar på den här sändningen. Och ni ska naturligtvis få chansen att vara så tydliga ni bara kan. Så skulle ni inte bara alla tre kunna återupprepa den här viktigaste budskapet som ni vill skicka till politiken nu. Vad krävs för att skapa de bästa förutsättningarna för era viktiga verksamheter? Börja gärna. Ja, men det absolut viktigaste som jag ser det är att jag vill ha en långsiktighet och en förutsägbarhet. Men jag behöver också förstå. En tydlighet. Så gärna en lag. Lagen om långsiktighet och förutsägbarhet. Inför den. Det var ju väldigt kreativt. Lagen om långsiktighet. Mycket bra. Vad vill du säga? Det gillar jag också i och för sig. Men vi är mer, vi behöver hjälp nu för att komma på fötter igen. Så att, förläng återbetalningstiden för de här anstånden med skatterna. Nu pratar man om 15 månader. Det behövs 5-7 år. Det är någonting som staten tjänar pengar på för man tar ut ränta. Sen behöver vi stimulanser, lägre arbetsgivaravgifter och lägre moms. Det är också så att vi betalar väldigt mycket i fastighetsskatt. Jag vill att hotellfastigheter skatten ska slopas på hotellfastigheter under en 2-årsperiod för att sen övergå till samma skattesats som industrifastigheter. Det tycker jag är rimligt. Och så vill jag att det rensas upp i regelträsket. Ja, jag vill ju ta två saker då. Om man tittar på den övergripande så vill jag att bestämma för en företagarlinje och stå för den. Och höj statusen på att vara företagare. Småföretagare framförallt. Ge oss de ekonomiska förutsättningarna för att vi ska kunna skapa mer arbetskraft och på det sättet bidra till välfärdssamhället i Sverige. Och för det andra så vill jag peka på, som Anna pratade lite grann om här tidigare, brottslighetsdelen. För oss inom handeln och framförallt som ni förstår för mig som jobbar med smycken och klockor så är brottsligheten extremt dåligt. Den måste hanteras på ett bättre sätt. Och tar man då lokalpolitiken så rasade ju Stockholm, jag tror det var 13 placeringar. Och över 30%, 35% av stockholmarna vill ha bättre hantering av brottsligheten. Så det blev två. Mycket bra. Hörrni, hade vi haft publik här så hade ni fått rungande applåder för att ni kom hit idag och delade med er av de här viktiga medskicken. Nu får ni ett varmt tack från oss alla istället och lycka till med ert fortsatta viktiga arbete. Tack så mycket. Tack för att ni kom. Tack. Ja, lagen om långsiktighet, snabbhet och flexibilitet, vikten av att förenkla, tydliga medskick från våra gästande företagare. Vi hörde också en hel del om regeringens hantering av pandemin och under pandemin krävdes en förmåga att först och främst se behovet av stöd till företagare och sen kunna tänka utanför boxen för att hitta lösningarna som räddade jobbet. Moderaternas Elisabeth Svantesson drev regeringen framför sig i det här arbetet med att få loss stöd och förenklingar och var den tydligaste politiska rösten för svensk företagsamhet. Nu ska det blir väldigt intressant att höra hur Elisabeth och Moderaterna tänker framåt när det gäller företagspolitiken. Välkommen hit Elisabeth. Tack så väldigt mycket. Scenen är din. Tack för det. Ja, pandemin visade verkligen vilka som står på företagarnas sida. Och precis som vi hörde här innan så var verkligen inte allt perfekt. Men utan Moderaterna som pressade på för olika typer av stöd hade vi haft ännu fler konkurser och ännu högre arbetslöshet.
När man inte sitter i regering, då är det svårt att styra myndigheter. Det behöver vi göra, och det är därför vi också vill, bland annat därför vi vill bilda regering naturligtvis nästa höst, för att verkligen kunna bedriva en riktigt bra företagarpolitik. Hörrni, det var någon som sa här innan också, vi måste driva opinion tillsammans. Och jag tänker att en sån där fråga man kan ställa människor ibland för att man ska förstå hur viktig företagsamheten är för Sverige. Det är att man bara kan leka med tanken att alla företag i Sverige, allt ifrån den här lönearbetande enmansföretagaren till de absolut största börsföretagen, skulle bara stänga ner sin verksamhet under ett kvartal. Alltså tänk på den en liten stund. Vad skulle hända? Det skulle vi kunna prata timmar om. Men när man globala värdekedjor skulle påverkas. Du skulle inte kunna handla mat, varken på ICA eller Coop. Det skulle inte produceras mat. Den äldre personen som behöver åka färdtjänst till sina barn och barnbarn. Åker taxi, ja, men den skulle inte finnas. Alltså, listan kan ju göras lång. Hela värdet, alltså allt som skapas i svenska företag av företagare och anställda skulle bara sjunka rakt ner i botten. Och vi skulle ha en total ekonomisk kris. Miljontals människor skulle inte ha ett jobb att gå till och ingen egen inkomst. Ja, men ni hör, vi kan ju prata om det här länge. Och vi förstår då vad det betyder, de svenska företagen, små som stora. Vad de betyder i värdeskapande, deras produkter och tjänster. Vad de betyder att de anställer och vad de betyder helt enkelt för Sverige som land. Vi moderater förstår detta och vi kommer göra allt vad vi kan för att skapa ett ännu bättre företagsklimat om vi får bilda regering nästa höst. Om jag bara ska sammanfatta då några saker som jag ser och tror att vi behöver göra, så är det egentligen tre områden. Det ena handlar om det som flera var inne på, regelförenklingsarbete. När jag reser runt i Sverige och pratar med små och stora företagare så är det här en otroligt viktig fråga. Vi har hört det innan. Vi sätter upp ett mål. Att 30% av kostnaden för administration och olika regelkrångel helt enkelt ska sjunka. Alltså det ska sjunka. Kosten ska sjunka med 30% för svensk näringsliv. Det är ett högt uppsatt mål. Men jag tror att man måste sätta ett högt mål och jobba på alla nivåer, myndigheter, kommuner, regioner för att nå det. Och sen borde vi låta OECD utvärdera oss. Tryck ner reglerna. Det har blivit för krångligt. Den andra delen handlar om kompetensförsörjning. Var jag än reser så möter jag små och stora företag som just har problem med den här frågan. Det kan handla om en nyetablering i Norrbotten eller om en restaurang eller hotell som nu efter pandemin har förlorat sin personal och nu gör de någonting annat. Hur ska man få tillbaka personal? Hur ska vi hitta rätt kompetens? Den frågan måste vara ett stort fokus under många år framöver. På lång sikt handlar det ju om att vi borde ha en utbildnings... Svensk utbildning borde vara i världsklass. På kort sikt handlar det om att utbilda människor i korta yrkesutbildningar så att man faktiskt kan möta den arbetsmarknad som finns. Så kompetensförsörjningsfrågan, det är en fråga jag bär med mig både på kort och på lång sikt. Och den tredje frågan, självklart, skatterna. Vi behöver en ordentlig skattereform som ser över svenskt skattesystem. Där man premierar ansträngning och företagsamhet. Att svenska företag ska stanna i Sverige, investeringar ska komma hit. Så att vi kan växa och få ännu fler arbetstillfällen och skapa ännu mer värde. Det är de här tre frågorna, mycket kortfattat och summariskt, som jag ser att vi långsiktigt behöver jobba med. Och det jobbet behöver vi börja nu. Slutligen bara, jag tror att det var Karin och någon fler innan som nämnde att det här grundläggande måste ju också funka. Alltså det måste ju bli någon ordning på Sverige. När vi har en gängkriminalitet som faktiskt är systemhotande, otrygghet som påverkar hela samhället, det påverkar ju också företagandet. Det är därför vi gör stora satsningar på rättsväsende i vår budget. Eller elförsörjningsfrågan. Alltså när företag efter företag på olika håll i Sverige nu berättar att vi kan inte investera på den här orten för det finns ingen el. Elförsörjning är en basal grundläggande fråga som en ny regering måste ta tag i. Jag tror att det finns goda förutsättningar för att se till att Sverige får ett bättre företagsklimat. Fler företag, fler växande företag. Och fler som jobbar i de här företagen. Det är det som jag tänker på åren framöver. Och imorgon lägger vi Moderaterna vår budget. Då tar vi ett första litet steg att göra detta. Men man behöver sitta i regering för att verkligen kunna se till att det här blir verklighet. Från början till slut.
Ja, det var ungefär det jag tänkte på, Anna. Men det tycker jag låter fantastiskt bra att höra. Sveriges nästa finansminister har den här inställningen till företagande. Mycket välkommet. Och du konstaterade skattereform, åtgärder för kompetensförsörjning och sen också kaxigt, ett regelförenklingsmål, att sänka den byråkratiska bördan för Sveriges företagare med 30%. Mm. Mycket välkomna besked. Jag tänker så här, om vi liksom lyfter oss lite från den rena politiken, så sa en av våra företagargäster här också att det behövs hända någonting i Sverige för att liksom stärka statusen på att vara företagare. Du inledde väldigt fint kring det. Jag skulle vilja säga några mer ord kring det. Hur uppskattar vi våra företagare bättre? Jag tycker först att man ska vara lite positiv. Om vi går tillbaka 30 år i tiden, då var det väldigt fult nästan liksom att driva företag. Där är vi inte, är min bild, men förståelsen av företagandet och de insatser som människor gör som driver företag är fortfarande väldigt låg. Där behöver vi hjälpas åt. Där har politiken en viktig uppgift, både liksom i att skapa opinion och att självklart också via politik och politiska förslag underlätta företagande. Men jag tror att vi alla måste hjälpas åt. Och också värdera, vare sig det är en lönarbetande ensamföretagare, på tal om stöd. Regeringen hade liksom missat att 600 000 människor har enskild firma i Sverige. Att, oj, var det så också? Så vi fick tvinga dem att ta fram ett särskilt stöd för enskilda näringsidkare. Allt ifrån den personen som försörjer sig själv till den som driver ett mycket stort företag, världsledande, kanske viktigt ur någon slags global synpunkt. Alla de här är ju viktiga för svensk välstånd. Och det måste vi hjälpas åt med, tror jag, ännu mer att prata om det. Och självklart, vi som politiker visar i handling. Vare sig man är kommunalråd i en liten eller stor kommun, visa i handling att det här är viktigt för den här orten. Eller vi som är nationella politiker såklart, visa genom lagstiftning och skattesystem. Tusen tack för det. Elisabeth, vi vet att du sitter mitt i ett mycket intensivt budgetarbete. Så du ska ha ett varmt tack för att du kom hit idag och pratade företagsamhet på den 4 oktober. Tack själv. Lycka till framåt. Tack. Så, precis som flera nu har konstaterat, så finns det ju många krafter i samhället som driver idéutveckling och opinion. Timbro har precis släppt ett valprogram och har såklart mycket att säga om hur politiken bör tänka för att skapa de bästa förutsättningarna för våra företagare. Så det är naturligtvis väldigt kul att få välkomna Benjamin Dosa. Välkommen! Stort tack för det. Jättekul att vara här. Ja, men trevligt att ha dig här. Och nu är scenen din och du ska få berätta lite ur ditt nya uppdrag, om man får säga så. Mm. Hur du vill att politiken ska jobba framåt. Mm. Tack så mycket. Jättekul att vara här och som vanligt ett väldigt bra engagemang också. Sverige måste ju som utomstående vara ett väldigt märkligt land. Å ena sidan fantastiska förutsättningar, saker som funkar väldigt, väldigt bra som vi ska fortsätta utveckla. Å andra sidan väldigt stora samhällsproblem. Och tittar man just på företagssektorn så finns det faktiskt saker, vi har pratat mycket om problem idag, men det finns också saker att vara stolt över. Tittar man på riskkapitalinvesteringar per capita ligger vi högst i hela EU i Sverige. Tittar man på börsen så har vi flest bolag i hela Europa på den svenska börsen. Tittar man när internationella mätinstitut gör mätningar och mäter hur innovativt det svenska näringslivet är, så ligger vi på topp 3 i hela världen. Samtidigt då, som det här funkar väldigt bra, så har vi 1,3 miljoner människor i Sverige som inte är självförsörjande. Varannan invandrare står utanför arbetsmarknaden. Så det är klart att saker funkar väldigt bra och vi har stora problem samtidigt. Och här spelar ju såklart idéer en väldigt stor roll. Vi ska ju fortsätta förstärka det som funkar bra och såklart hantera de samhällsproblemen som finns. Och tittar man i ett historiskt perspektiv, allt ifrån kreditavregleringarna på 80-talet som har lagt grunden för den riskkapitalmarknad som finns i Sverige idag, att vi har en relativt oavreglerad finansmarknad gör det såklart enkelt för mindre och växande företag att snabbt få kapital och så att kapitalet kan förflytta sig till växande företag. Att man stoppade löntagarfonderna så att inte facket tog över svenska företag och såg till så att företag flydde från Sverige, såklart väldigt viktigt.
viktigt. Men samtidigt så pågår en avveckling av arbetslinjen. Att man tar pengar från entreprenörer, från företagare och ger till människor som inte jobbar. Att man har kommit med nya regleringar på företag, framförallt med miljö- och klimatargument som gör det svårt att öppna nya fabriker. Ett konkret exempel är ju gruvnäringen. Sen miljöbalken kom på plats 1999 så har inte en enda ny gruva på ett nytt tillstånd öppnat i hela Sverige. Så det är klart att idéer och politik spelar roll. Och jag brukar säga att socialister är lite som zombies. De går där ganska långsamt men har samma idéer för samhället som förr. Och står man still, ja då blir man också fångad av de här idéerna. Och lyssnar man på de här zombiesna idag så låter de ganska lika som de lät för 10, 15 och 40 år sedan. Bara här innan sommaren så gav man sig på 1 miljon ISK-sparare och ville höja skatterna på sparande. Miljöpartiet var ute senast idag och ville införa en ny skatt på landställen. Och så ser de explicit till och med att man ska ta de här pengarna för att ge till människor som inte jobbar och inte driver företag. Och om man då har en flock zombies efter sig, vad gör man då förutom att försvara sig? Jo, man springer i motsatt riktning. Och det är ju det Sverige behöver göra nu. Vi behöver stärka äganderätten. Återigen, där ser vi ju angrepp under klimatfrågan för att då förminska äganderätten i Sverige. Vi behöver istället för höjda skatter, vi har de högsta skatterna på både sparande kapital och på arbete i hela världen, så behöver vi sänka skatterna på sparande kapital och arbete i Sverige. Och så behöver vi lite det som Elisabeth Svantesson var inne på, en avregleringsvåg så att det är enklare att driva allt ifrån hotellverksamheter, fabriksverksamheter och olika typer av företag i Sverige. Så att det är de tre vägarna jag tycker att vi ska gå, inte bara för att försvara oss mot zombiserna utan att springa i motsatt riktning så att Sverige blir ett rikare land och ett friare land. Tusen tack för det, Benjamin. Mycket, mycket tydligt. Och ett zombiestyrt Sverige vill vi ju inte ha. Definitivt inte. Med en moderat regering kommer vi naturligtvis inte få det. Men skulle du för säkerhets skull ändå vilja skicka med några riktigt tydliga medskick till Moderaterna inför den kommande valrörelsen här nu då, på tema företagspolitik såklart? Ja, men det är klart att mycket av samhällsdebatten idag handlar om invandring, lag och ordning. Och det tycker jag också är viktiga frågor. Men vi får ju heller inte glömma bort vad det är som skapar resurser som politiker sen kan fördela. Och det är ju just näringslivs- och företagarfrågor. Och där tycker jag att Elisabeth var väldigt tydlig med att vi ska tillbaka till arbetslinjen. Vi ska avreglera olika typer av marknader. Så att man inte glömmer bort det som moderat politiker. Att för att få fördela några resurser så måste det någon som måste skapa de här skatteintäkterna. Mycket bra. Benjamin, tusen tack för att du kom hit idag. Tack så mycket. Tack. Då så. Vi har hört många tankar, idéer och konkreta förslag på temat hur vi stärker svensk företagsamhet under den här timmen idag. Och vår sista gäst ska nu få möjligheten att summera det här och kanske även bjuda på en liten analys av läget och något medskick till oss alla. Varmt välkommen Tove Livendal som är politisk chefredaktör på Svenska Dagbladet. Tack så mycket. Trevligt att ha dig här. Ja, väldigt trevligt att få vara här. Scenen är din. Tack. Ja, Börje kom här bakom och sa, ja, hur ska man nu få människor att förstå de här sakerna? Och en sån där fråga som jag ganska ofta har hört när jag har haft kontakt med olika företagare, det är ju liksom, varför pratar vi inte mer om vår betydelse i samhället? Varför förstår inte politikerna bättre? Eller varför skriver inte tidningarna varje dag om de fantastiska insatser som företagsamheten utgör i ett samhälle? Sen kan man ju för sig säga att de företagare jag träffat som har haft kontakt med journalister, de är ofta väldigt misstrogna och tycker, varför får de det aldrig rätt någon gång? Varför blir vi liksom indragna i en historia som vi inte riktigt hade velat skriva själv? Och om jag skulle då till det, alla de perspektiv som har förts fram idag, försöka addera också lite grann detta kring mediernas roll, så kanske det blir också en pusselbit till helheten, därför att medierna har en väldigt viktig roll i att de äger och har väldigt stor makt över en stor del av det publika samtalet. De kan välja vilka personer och perspektiv de tar upp och tar in i studios och i tidningsartiklar, och därför så behöver man förstå dem. Man skulle kunna säga så här att medborgarnas förståelse för näringslivets perspektiv eller för företagens verklighet
den förståelsen avgör sedan vilken politik man får. Och därför så ligger det ju i företagets intresse att försöka få så mycket kunskap som möjligt hos medborgarna för att politikerna ska känna sig manade och fatta rätt beslut. Och då kan man tycka att medierna är ju en bra genväg. Om man kan få dem att skriva någonting så kan folk förstå hur det ligger till. Men det kan också vara en senväg. Ni vet att det här med genvägar och senvägar är liksom, de kan hänga ihop. Och det som man behöver veta om när man talar om de här sakerna och försöker också använda journalistiken i detta, det är att man kommer ifrån väldigt olika utgångspunkter och olika perspektiv på samhället. Alla har de bästa intentioner, det kan jag nog lova, men man tänker på olika sätt. Och där politiken och journalistiken, därför att politik och journalistik, de speglar varandra väldigt mycket och delar väldigt mycket utgångspunkt när man ska ta sig an olika frågor, så är det ofta ett antingen eller perspektiv. Kan vi göra antingen det här eller det här? För företagen så är det ofta både och. Varför ska man behöva välja? Vi kan ju hitta en lösning där vi kan få med båda delarna. Så de är mer gränslösa i positiv bemärkelse i näringslivet. Politiken och journalistiken fokuserar på det som inte fungerar. Och det är skälet till att det inte skrivs varje dag om hur mycket som uträttas i Sverige. Därför att företagen ser till att saker och ting fungerar. Och det gör att det som fungerar blir ointressant att rapportera. Där politiken behöver förhålla sig till att både begränsa och ransonera och försöka portionera ut vad man tycker är begränsade, ändliga resurser, så har näringslivet den här fantastiska spatiala förmågan. Många människor som i sitt entreprenöriella tänkande lyckas se det som ännu inte har blivit men som skulle kunna bli. Och skapar en verksamhet kring det. Och fångar upp behov och försöker omsätta det i varor och tjänster. Och där politiken är bunden av att gå på evidens. Annars så kommer man att få journalisterna efter sig för att man har lekstuga med skattebetalarnas pengar. Så drivs näringslivet av innovation. Så det är bara några exempel på att man kommer ifrån väldigt olika platser. Och båda behövs, men det är ett olika sätt att tänka. Och det gör ju att man kan bli lite trött och tänka att men nu äntligen med en pandemi där alla har förstått vad som händer ifall samhället stängs ner och företagen inte kan verka och vi sitter där och kämpar för bokstavligen för överlevnad. Och sen så ser då den här fantastiska kombinationen av vetenskap och företag till att vi får ett vaccin. Ska vi inte bara nu kunna glädjas och försöka förstå hur det här fungerar och hur det berikar världen? Och vad händer då? Ja, då blir det som i den här sketchen när någon säger så här, vilket fint väder är idag. Ja, idag ja. Därför att då kommer medierna med sin logik och kommer börja problematisera vem får först, eller rättare sagt vem får vaccinet sist. Grupper som ställs mot grupper och konflikter som kan uppstå. Det vill säga bara hitta problem i allting. Och då kan man förstå att en del av dem som ägnar sin tillvaro åt att skapa saker blir lite less. Både på den politiska debatten och på journalistiken. Och sen också, vilket vi kan påminna oss om idag, 38 år efter de stora demonstrationerna, så är det ju så att vunna segrar, de tar vi för givna. Det är väldigt lätt. Vi har i och för sig lärt oss efter 38 år att vi inte ska ta dem för givna. Men vi tenderar att göra det i alla fall. Jag har några råd, för det här är ju saker som jag tror att ni som tittar på sändningen känner till och har sett och är medvetna om. Några råd till eventuella journalister som lyssnar på detta är ju att våga välja fler perspektiv. Det finns en väldigt förutsägbarhet ibland i rapporteringen som går ut på att David och Goliat ska identifieras. Och nästan alltid så blir företaget en Goliat. Men min uppmaning är att David och Goliat är inte alltid de man tror. Och här tror jag att medierna behöver hela tiden, precis som alla andra verksamheter, excellera och visa att man klarar av att tänka och se och vrända och vrida saker från olika perspektiv. Som företagare då, vad kan man göra då? Ja, inför jul så brukar det vara populärt att man kan adoptera en get i Kongo. Jag skulle vilja uppmana till att adoptera en journalist. Och det kan man göra på lite olika sätt. Se till att det finns kunskap. Det kommer inte vara så att ni kan ringa till någon journalist och säga ni borde skriva om det här och sen bli sur på om ingen skriver det. Därför att det finns en yrkeslogik som man måste ta hänsyn till. Men som företagare har man ansvar för att se till att kunskapen finns där man vill att den ska finnas. Det kan man inte lägga på andra. Bjud in dig till en skolklass.
om man vill jobba långsiktigt för att medborgarna ska ha bra kunskap om vad det är att vara företagare eller hur ett företag fungerar, då får man själv ta ansvar för det. Bjud in dig till en skolklass och berätta vad du gör, eller ännu hellre bjud hem skolklassen till dig. Det är en långsiktig opinionsbildning, men det tar generationer att ändra värderingar i samhället, och därför så måste också företagare, tycker jag, känna det samhällsansvaret för en rimlig debatt på lång sikt. Och som moderatpolitiker då, allra sist, vad kan man göra? Ja, det har ni hört i panelen som var här tidigare. Andra har också berättat. Det handlar om att förenkla, att visa respekt, precis som Hans Zetterberg pekade, för olika samhällssfärers förmåga att utvecklas. Då måste de ha utrymme och livskraft för detta. Och då är det inte så mycket, nu är vi i ett speciellt läge, så det är klart att det finns många som behöver ha satsningar, så att säga. Men ofta så är det ju mer att kliva ett steg bakåt och ta bort det som ligger i vägen, så fixar företagen det ganska bra själv. Så att använda marknadens särart på bästa sätt. Och allra sist men inte minst, håll tassarna utanför skyltburken. Det ska inte vara så någonstans i Sverige där det finns moderata ledningar i kommuner eller regioner att lokala företag måste konkurrera med offentlig verksamhet. Som det stod i något tidigare moderat idéprogram, att om något kan göra lika bra eller bättre än av det offentliga, då ska det också göras av någon annan än det offentliga. Tack. Tove Livendahl, tusen tack för att du adderar ett väldigt intressant perspektiv också på det här, nämligen den om mediernas uppgift och också vikten av förståelse. Det är lite som Benjamin var inne på före dig, att man ska komma ihåg, och du tar det längre. Det handlar också om att sprida en förståelse och en kunskap för företagandet. Ett varmt tack för att du var med oss här idag och för kloka medskick både till journalistiken och till politikerna. Tusen tack. Tack. Och med det, kära vänner, så har det blivit dags att runda av det här. Och jag vill rikta ett varmt tack till Moderata Företagarrådet Stockholm som har arrangerat det här webbinariet i år igen. Det har varit ett nöje att få moderera samtalet med alla de här kloka människornas inspel och medskick. Och sist, hörni, men inte minst, så vill jag rikta ett varmt tack till Börje Häggman från Moderata Företagarrådet. Börje är initiativtagare till att vi firar den 4 oktober i nytappning, så att säga, efter striden med löntagarfonderna. Det är ett fantastiskt initiativ, och nu är hela Sverige en del av att minnas den här dagen. Så välkommen fram, Börje, så ska du få runda av det här. Tack. Men jag vill ha med mig in allihopa. Allihopa, vad trevligt. Ja. Alla gäster, välkomna in. Och Anna-Lena, du kan komma fram också. Vet inte hur många minuter jag har på mig, men jag skulle ändå vilja säga så här att när jag kom in i politiken, då hade jag varit egenföretagare i hela mitt liv i stort sett. Och så hade jag varit ordförande i företagarförening i ganska länge, över 20 år i den stilen. Så kom jag in i politiken och märker att man pratar väldigt lite om företagande. Och när man tittar i valrörelsen så rankas företagarfrågan som 7, 8, 9 eller någonting i den stilen. Och gjorde mig väldigt bekymrad. Och sen höll jag mig lite grann i bakgrunden och funderade på hur det här kan komma sig. Men sen när i valrörelsen 2018, när Socialdemokraterna började prata om att man ska förstatliga viss en del av näringslivet, då fick jag bestämma för att vi måste hitta en dag, vi måste göra någonting av det här. Det måste på något sätt uppmärksammas vad företagarna gör och vad de betyder för vårt samhälle. Och så på något sätt så känns det som att en vacker dag så kan vi få godkänt i vår examen att sprida tankarna. Det här är en delmålsexamen, kan man säga. Och jag är otroligt, otroligt tacksam för att ni har ställt upp hela bunten, och jag är verkligen glad. Ni har varit fantastiskt duktiga. Så jag vill verkligen, jag kan inte betona hur glad jag är. Så att jag vill dela ut ett litet diplom till er som tack för att ni var här. Det blir en gåva som ni skänker till Ung Företagsamhet. Och jag kan dela ut dem efteråt. Men återigen, tusen tack. Inte minst till dig, Anna, som har höll det här fantastiskt bra. Synd att inte Anna Kenneke är här, men det var bara hon som gick tidigare, var det inte så?
Tack Elisabeth. Nu har vi någonting att bita i. Absolut. Ja, nej men... Tusen tack. Tusen tack. Och tack till er som tittar. Hoppas att vi kan göra lite mera live och i större sammanhang nästa gång. Och att vi kan få lite mer mediauppmärksamhet. För det här ska ju inte bara rikta sig till att det är inte bara moderater som ska engagera sig. Allmänheten ska ju få reda på, eller hur Tove? Allmänheten ska få reda på vad det här betyder för landet. Utan företagare så har vi ingen välfärd. Så enkelt är det ju. Så är det. Så är det. Ja. Mm. Ett bra slutord. Tack. Mm. Tack. Marcus, yes. Varsågod. Tackar. Peter. Ja. Tackar så mycket.